Hallå. Det är 15 oktober. Klockan är 15.04. Jag börjar jobba om 20 minuter ungefär. Det är strålande fint höstväder. Det är typ 8 grader i luften och solsken. Idag i morse när jag filmar det här så kom även den här lilla kanalen över 3 miljoner visningar totalt, vilket är helt ofattbart. Så jag tackar er så hemskt mycket att ni vill titta på min lilla kanal här i mitt hörn av YouTube. Mycket uppskattat. Och ett extra stort tack till er som är medlemmar, mina lokbiträden, som bidrar med en liten summa varje månad. Det är ovärderligt. Jag tackar så jättemycket. Idag ska jag köra posttåg upp till Stockholm. Det är avgångstid här från Nässjö vid 15.55. Någonstans där. Och så ska jag in i Gamla här precis norr om Nässjö. Och där ska en vagn hängas av. Och sen är det raka spåret hela vägen upp genom Östergötland och Sörmland och Stockholm upp till Rosersberg norr om Stockholm. Och där ska jag sen ha 3 timmar rast och sen är det samma väg tillbaka. Till och med stopp i Gamla på tillbaka vägen också. Men hemvägen kommer vara mörkt. Men på vägen upp kommer det väl vara ljus nästan hela vägen i alla fall. Så jag tänker att vi fokuserar på den delen. Så nu ska jag gå in på kontoret här och fylla min kaffetermos och min vattenflaska. Och så ska jag passa på att gå på toa och skriva ut. Jag ska inte skriva ut körorna på toa, men jag ska passa på att skriva ut körorden och gå på toa. För körorden måste vi ha och alla säkerhetsorder som tillhör tåget. Och sen är det bara att gå ut och byta om saker. Vi ses sen. Då har jag fått fram papper och körorder och allting. Och jag är ute i tåget som ska byta av det. Jag skulle komma strax och in på spår 5. Så drar vi upp till Gamlarp. Får hjälp av kollegan på växlingen som hänger av en vagn där. Och så är det vidarefärd norrut mot huvudstaden. Och så hänger om i jackan. Körorden, där har vi den. Kontrollera säkerhetsgreppet. Ja, och den tömde och bromsade som den. Då kör vi. Då rullar vi upp mot Gamla.
då så efter lite telefonstrul så har ursäkta, så har kollegan till slut fått av vagnen. Hördes inte i luren när han ringde först. Men nu så fick vi kontakt till slut och då fick han av vagnen och så skulle han ringa till Eko också och säga att vi var klara. Så då ska vi strax ta och rulla vidare. Där har vi fått kör. Så då kör vi mot Rosersberg.
stanna till i världsmetropolen Stjärnhov. Jag ligger 20 minuter tidig ungefär, så det kommer väl något ännu snabbare och ska förbi mig här enligt tidtabellen. Det jag tänkte säga var att när vi kommer upp till Rosersberg sen, så kommer vi rulla in på spår 30 där antagligen. Ett av spåren utanför. Det är ett av spåren utanför terminalen där, utanför postterminalen. Det är ju fotoförbud där, så jag kommer inte kunna filma det. Men där händer det inte så mycket, för jag typ stannar och kliver ur loket och sen tar växlingspersonalen där över. Och så jag kliver ur loket och går in till fikarummet och sätter mig. Ska jag äta min matlåda med halloumi-pasta som jag är med. Och sen när jag åker iväg så åker jag direkt från hallen där inne, och så är det stort tåget klart där inne, och så öppnas portarna och så kör man rakt ut och blir tågfärd på en gång där. Det är avgång inifrån hallen. Men då kommer det vara jättemörkt, och det är redan ganska mörkt. Så jag tänker att ni kan få åka med upp genom centrala Stockholm i alla fall, där det är tillräckligt med ljus för att det ska synas.
Då har jag kommit till Rosersberg och hos terminalen här. Så då har jag bara lämnat tåget här och så går växlingspersonalen på med lok i andra änden och så drar de hela tåget ner på terminalen och stuvar undan den någonstans och lastar om vagnarna och grejer. När de åt och sen är det hemfärd senare om 3 timmar. Ja, jag har precis lämnat Rosersberg. Så jag är på väg söderut här mot Stockholm. Jag åker på pendeltågspåren här i mitten. De 4 spåren här. Så jag ska nog gå ut efter det här Arlanda Express-tåget här nu på snabbspåren. Då drar vi in mot Stockholm och vidare igenom och ut på andra sidan och ner mot Nässjö. Och här vi ska stanna till Gamla för mig först. På vägen hit med. Men det är 3 timmar från nu. Jag har suttit 3 timmar i Rosersberg nu. Ätit och pratat med kollegor. Jag skulle köra andra tåg. Nu är klockan 22.46. Jag återkommer när jag är nere i Gamla Uppsala. Thank you.
befinner jag mig strax norr om Nässjö gamla posten. Klockan är 01:56, en kvart sen ungefär. Jag var tvungen att stanna i Katrineholm för att kontrollera en eventuell tjuv. Men det var inget, så det gick bra. Men det här så är det bara ett par minuter bort i Nässjö nere. Så. Och ska slut för idag. Jag väntar bara på posten. Personalen ska bli färdig här med dellastning och dellossning i vagnarna. Så får jag åka ner, och, ner till Nässjö och lämna över till nästa förare. Frost på bilrutan här. Det är en minusgrad med. 5 minuter sen var jag här till slut till Nässjö. Mössan har jag på. Man inte har så mycket hår på huvudet. Man har mössan att värma sig med. Premiär för säsongen, tyvärr. För min del av det får vara sommar året runt. Men. Nu är jag i alla fall i Nässjö och ska sätta mig i bilen och gå hem. Och ni får ha det så bra så länge. Och så tackar som vanligt för visat intresse. Och så ses vi i nästa video. Hej med.